I det här fallet så har jag ju frågat en färdig grupp kan man säga. Som heter Teater Allvar. Jag har aldrig jobbat med så här unga människor i grupp förut. Mest jobbat med äldre skådespelare faktiskt. Mm. Alltså äldre än mig själv. Mm. För att lära mig om yrket och sådär. Men det har varit väldigt lärorikt. Jag tycker jag har fått dem dit jag vill också. Att de har blivit bättre och bättre som skådespelare också. Det är väldigt kul att se hur de växer i rollen. Vem vill starta krig genom att mörda sin egen dotter? Du? Ja, men vad ska jag ta mig till? Svårt att säga för oss egentligen. Det beror på vad du vill uppnå med dina handlingar. Allt vi kan göra är att ge exempel. Professionella är ibland alldeles för inne i en någonting som inte är en utveckling för dem utan en rutinisering av deras yrke. Alltså de går in i yrket och de gör saker på rutin och måste utmanas på den rutinen hela tiden. Och det är det som arbetet ibland består av. Så att man får dem att bli bättre eller öppnar sig eller så. Med yngre människor eller amatörer eller så är det ju mer att man börjar från scratch. Och att de lär sig någonting under processen som de inte visste förut. Varför ska jag förkorta livet på min egen dotter? Min egen dotters framtid och min egen. Bara för att du ska kunna dra undan madrassen från den unga trojanska prins som hon älskar så innerligt. Varför ska jag låta blixten slå ner på din broders barn? Jag tycker att det är logiskt. Jag har ingenting annat än Oscar för dig. Du vill att jag, Menelaus, ska avsluta vad du själv har startat. Jag har tvivlat natt och dag, Menelaus. Men jag har till slut insett att det här är någonting. Det är ett sätt att presentera en intressant dramatiker, europeisk dramatiker kan jag säga, inte bara norsk, som har någonting att säga oss i samtiden. Och den här pjäsen handlar ju om krig och varför man går i krig egentligen. De olika absurda skälen som finns för krigföringen i det moderna samhället också. Och vi tycker att det är en röst som är väl värd att lyssna på, alltså den här Finn Junker. Det är en del av skälet till varför vi gör det.